Falkling down Bön rau Loi Kratom, ja, det är den vackraste festivalen som man har i Thailand. Och den infaller vart år när det är fullmån i slutet av november. Och i år, 2013, ja, det var den 21-24. Det är små flottar, ni ser här, den är gjord av en bambuskiva. Och sen klarar man den med palmblad. Man dekorerar den med blommor, man sätter ljus i, sitter och röker sig och så skickar man ut det på floden. Eller havet, där som finns ett vattendrag. Och varför gör man det? Jo, det är för att det ska betyda att man ska få ett lyckligt liv framöver. Eller att man då har gjort några synder som man då ska tillbedja. Så att otroligt vackra små flottar. Så vi tittar lite grann runt här på de här flottarna. Och så tror jag att jag ska gå ut i vattnet och sätta i min flotte. Kartong, och den ska man sätta ut i havet nu, och det betyder att det är lycka. Jag köpte av den här lilla tjejen, och då, ens mamma sitter där och gör det. Thank you. Kapuka. Många väljer att skicka upp de här ballongerna med rispapper. Man har ett litet aggregat där som man häller fotogen i och så sätter man fyr. Och så står man där och väntar till det tar riktigt och så vänder man till det här fullt av varmluft. Det är ett fantastiskt skådespel att titta på när man då lyfter de här ballongerna och hela himlen blir full utav sådana här ljusa ballonger. Där får man inte lov att göra i Sverige. Där måste man ha ett tillstånd till av brandmyndigheterna. Men i Thailand vid havet, ja, där skickar man upp ballongerna. Ceremonin här är ju tillägnad vattengudarna. Man är ju väldigt med gudar i Thailand. Men man skickar ut det där och var sann thailändare, ja, man ska sätta en sån här liten flott i havet och stå och titta på när den flyter ut. Så vi tittar vidare runt på stranden och ser hur flottarna flyter ut. ตอนที่เธอบอกลา
ไมว่าฉันหอยหาเมื่อตอนที่เธอจากไปรู้ไหมว่าฉันคิดถึงรู้ไหมว่าฉันห่วงใยรู้ไหมรักมากแค่ไหนหัวใจฉันมีแต่เธอคนเดียวThe hallelujah.